Hejsan, i denna videon har jag bara tänkt att säga att jag vill ha en IP fast till eran egna server. Och det ska inte vara Hamachi, det ska inte vara en lagg-server. Och det ska inte vara en publik-server som, eller eran publik-server, men inte någon sån här publik-server som typ PewDiePie skapat, utan att en server som typ, ja, som du har skapat och som inte är match och sånt. Så den vill jag jättegärna göra när jag kommer ihåg alla IP som skrivs. Så ja, hej då. Jag tar som hej då.